Över från de två smått frusna blondinerna på röda mattan till någonting helt annat. Vinst eller förlust, oavsett vilket så är det mycket känslor som bubblar hos artisterna när de nominerade presenteras och en vinnare ska utses. Det blir också förlorare. En av förra årets mesta Grammys-vinnare var en ytterst ödmjuk Salem Al-Fakir som kammade hem hela 4 Grammysar. Och så här lät det då. Kvällens stora seger skulle man kunna säga. Hur känns det här? Känns mycket bra. Förvånad, glad. Hur kändes det att sitta där och liksom kamma hem pris efter pris? Jättenervös, jag tycker det här är jättehemskt. Alltså just att sitta och vänta, man vet inte vad som ska hända. Ska jag titta där eller ska jag titta där? Så det var lite jobbigt, men nu är det över. Men vad är hemligheten bakom ditt succéår då? Jag vet inte, det måste ha varit en väldigt bra skiva här. Tack. Det är härligt. Man kan säga många gånger man vill att man inte bryr sig när man kommer hit. Men det tror jag bara är en så här försvarsmekanism. För när man väl vinner så blir man väldigt glad och nervös. Och man vet inte riktigt vad man ska säga. Så, vi är bara jävligt glada. Är det bokstöd det här eller blir det prisskåp? Jag hoppas att de guldskivor vi har fått av min pappa hemma av sig. Så de här kommer jag ge till min mamma, tänkte jag. Om jag lyckas få med mig dem hem. Det är en ära att få vara här och få vara överhuvudtaget vara nominerad i den kategorin för mig är bara något som jag aldrig hade kunnat tänka överhuvudtaget. Så att få priset är omöjligt i mina öron. Var du nervöst? Det var inte nervöst. Jag trodde inte jag skulle vinna så jag hade inget att vara nervös för. Men... Hur ska ni festa ikväll då? Det blir nog ganska hårt festande men jag ska upp tidigt imorgon och jobba precis som vanligt liksom. Välkomna tillbaka. Det var alltså de glada vinnarna från förra året, några utav dem i alla fall. Nu med oss i studion så har vi Eagle Eye Cherry. Välkommen. Hej. Du är Grammyskalan i år igen. Vad tycker du om Grammyskalan? Jag tycker det är fantastiskt kul med Grammyskalan. Och jag tycker det är skönt att den har överlevt. Den har ju haft lite upp och ner år och så har det kommit andra galor men de har också försvunnit med tiden. Så att jag tycker den här är ganska viktig. Den har funnits länge. Det är en stor del av svenska musikvärlden. Liksom. Tycker du att den får grepp om all den musik vi har? Att den är alla representerade? Jag tror det är väl en balans då mellan denna Rockbjörnen och P3 Guld. Så jag tror de tre balanserar ut varandra ganska bra. Nu har ju folket börjat rösta här i Grammyskalan, så vi får se hur det går. Men jag tror det är så otroligt mycket musik där ute, speciellt nu för tiden, så att det är ganska omöjligt att kunna få med alla och det är så mycket bra musik som inte får vara med, vilket är synd. Är Sverige ett bra musikland? Det är väldigt bra musikland. Och både att vi gör musik som klarar sig internationellt och jag tycker det är mycket bra inhemsk musik också. Och sen tar vi emot musik som är bra från andra länder också. Så. Hyfsat bra musiksmart tycker jag att vi har. Vad är ditt syfte här ikväll då? Hur var det för förväntningar? Alltså det är så skönt att komma och jag har ingenting som behövs annat än kanske stå och prata med dig lite mysigt. Men jag behöver inte spela, jag behöver inte gå upp och tacka någonting. Så att jag är så här helt inte nervös alls. Det blir bara en skönt avslappnad kväll för dig. Det är faktiskt ganska skönt. För jag brukar också inte komma så ofta när jag inte har något att göra. Men det är faktiskt skönt. Ja men du ser, bara mingla lite grann. Ja, tack snälla för att du kom hit. Tack. Vi ska faktiskt bege oss över igen till en småfrusen Bella, fast hon är väl påpälsad, ute på röda mattan. Ja, nu står jag här ute tillsammans med Dilba. Ja. Hur är det med dig? Det är bra, det är mycket bra, det ska bli roligt. Ja, vad är det man förväntar sig av en sån här kväll? Glitter tänkte jag säga. Glada människor som tar emot priser, väldigt god mat och mycket bra musik. Ja, vad skulle du säga om musikåret 2008 som det vi nu har passerat? Bra. Jag tycker det blir bättre och bättre hela tiden. Vi hade några så här träskår när det bara var liksom så här nya idol, allt det där var nytt. Då kändes det som att det inte fanns några rutiner. Det fanns ingen riktig, vad ska man säga, grund i hela den artistiska sidan av det. Men nu har det klivit upp ett snäpp. Har du någon favorit bland de nominerade? Jag är ju svag för Veronica DiMaggio faktiskt. Jag tycker vad är det med henne som är så bra då? Hon är underbar. Hon är charmig och det är bra musik och fina texter och det är hjärtligt. Tack så mycket och en trevlig kväll till dig. Tack. Ja, då går vi tillbaka till Anna Åberg i studion. Tackar för det, Bella. Med oss har vi Expressens, ja, en av våra modeproffs, men för tillfället faktiskt också vår glammomamma. Mm-hmm. Du lät lilla Bonnie stanna hemma. Ja, hon fick stanna hemma med sin pappa. Ja. Ta det lite lugnt. Oj, titta, det blev liksom någon slags...
ett virvar. Tekniskt påhopp här bara. Men nu hör vi dig. Nu hör vi dig. Mm. Du, vi ska självklart prata lite grann om Grammisen. Vad är dina förväntningar? Jag hoppas att det blir en rolig kväll, framförallt för min egen personliga del. Sen hoppas jag ganska mycket på Amanda Jensen också, för jag tycker hon är en fräsch fläkt i de här lite små, mossiga sammanhanget. Bland annat nominerad för årets låt. Mm. Mm. Du, alltså jag tänkte ju spinna vidare lite grann på den här barndelen. Det finns ju faktiskt årets barnalbum också. Gör det? Ja. Mm, ja. Trasan och Banan är nominerade. Så, är det någonting du kan introducera för Bonnie? Ja, kanske. Hon, det är mycket möjligt. Vi kör mycket Alice Tegnér-visor. Ja. Men hon är inte så... Hon behöver lära sig. Hon behöver lite nytt. Hon är lite liten. Men gällande kvällen, du sa Amanda Jensen är en av dina favoriter. Ja. Har du någon mer? Någon mer som du tycker borde vara nominerad som kanske inte är nominerad? Du, för att vara helt ärlig så har jag inte 100% koll på alla nomineringar. Speciellt inte de här textförfattare, de som inte sänds i galan sen. Utan som är innan. Men jag hoppas ju, om inte Orup är nominerad så önskar jag att han hade varit det. I sådana fall. För han är min stora favorit. Ja. Alla kategorier. Älskar Orup. A Camp, Nina Persson, de kommer att uppträda för första gången nu ikväll i tv. Spännande. Det kan vara lite kul också. Ja, verkligen. För de har man inte hört på länge heller. Nej, det är ju på tiden. Och hon är alltid spännande att se vad hon hittar på. Stilmässigt brukar hon alltid bidra med något nytt spännande. Är det något sånt där som du... Är det du kommer gå och hålla koll på ikväll också? Ja, jo, men det är nog. Det brukar vara. Det är alltid kul med att kolla in kläderna och alla på sig och sådär. Kan man få lite idéer? Ja, absolut. Speciellt av sådana där som Nina som brukar kunna liksom hitta på något extra bra sådär. Nu är inte hon tillhör inte någon av de nominerade, men någon vi säger Amanda Jensen. Mm. Är det någon som också kan vara en stilförebild? Ja, hon kanske inte riktigt. Jag tror att hon kan bli åtminstone. Hon växer till sig lite. Hon är fortfarande lite så här osäker, inte riktigt. Går lite liksom i andras kölvatten, men snart så kommer hon nog våga ta ut svängarna och hitta på bra egna grejer, tror jag. Lite som Linda Sundblad, hon också sån där som bara växer och växer och blir coolare och coolare med åren. Vi får fortsätta prata lite mer sen, tror jag, du och jag. Du har säkerligen mer att berätta om sen, kan jag tänka mig, vad gäller både mode och kläder. Jag ska göra mer. Vad som händer här bakom. Nej, jag ska hålla mina ögon här uppe, jag lovar. Vi ska se. Jag tror att vi skulle över till Bella igen, för hon har hittat en gäst ute på röda mattan. Ja, välkomna tillbaka hit ut i kylan. Nu står jag här tillsammans med Timo Räisänen. Du hoppar och skuttar. Är det kallt? Ja, det är skitkallt. Men du har ju, man såg ju körslaget att du har liksom, du gillar rytmen och du gillar att hoppa. Så du håller dig varm. Ja, precis så är det. Men det är så jävla kallt nu så att dessutom har jag inga kalsonger på mig. Så att det blir... Du menar långkalsonger, du menar inte vanliga kalsonger nu? Jag har inga vanliga kalsonger på mig heller faktiskt. Vad har du? Jag vill inte att linningen ska synas, jag är helvit idag. Jag vill inte att linningen ska synas. En nakenchock fast med byxa. Där har du rubben. Har du någon favorit ikväll som är nominerad? Ja, jag får väl... Fan, jag har jävligt dålig koll, men jag... Har du någon favorit musikartist förutom dig själv? Ja, In Flames. In Flames, vad är det som är så bra med dem då? Hårdrock som är så jävla lyssningsbart så att... det är skitbra. Vad förväntar du dig av ikväll? Ja, vad förväntar jag mig egentligen? Jag har inte funderat så mycket heller på det. Men ja, det kommer bli en trevlig kväll hoppas jag. Lite god mat också, det brukar bli rätt god mat här. Vi hoppas att du får en trevlig kväll. Tack så hemskt mycket. Jag hoppas att du får en trevlig kväll också. Tack så mycket. Ja, då går vi tillbaka till Anna Åberg i studion igen.